Hej! Är du en av de 5,2 miljoner medlemmar som har fått ett röstkort i din brevlåda? På röstkortets framsida framgår vilken vallokal du kan rösta i på valdagen. På baksidan finns ytterligare röstningslokaler som är öppna just på valdagen på din ort. Mellan den 4 och 17 september så finns möjlighet att förtidsrösta var du än befinner dig i landet. Så gå in på svenskakyrkan.se så kan du på en karta få utmärkt var närmaste röstningslokal ligger. Du kan också kontakta närmaste församling.